Jag heter Johan Ignell och jag jobbar med affärsutveckling på ett Göteborgsbaserat bolag som heter Scandinavian Shipping and Logistics. Vidare i min presentation så kan det vara så att jag säger Scandinavian Shipping, eller jag kanske till och med förkortar det till SSL, då det är ett ganska långt namn. Jag jobbar primärt med att utveckla och förbättra vårt utbud av tågtransporter mellan Kina och Europa. Och som nämndes här tidigare så har jag jobbat med tågtransport ända sedan 2014. Så jag har lite erfarenhet av den här produkten. Och det är någonting som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Så jag vill tacka Lars hemskt mycket för att få förtroendet återigen av dig att vara här och prata om den faktiska produkten och hur vi jobbar med den. Jag har satt ihop en väldigt, väldigt kort agenda idag. Jag kommer introducera Scandinavian Shipping and Logistics till er så ni förstår lite bättre vad vårt företag gör för någonting. Sen så kommer jag gå in i mer detalj kring själva tågprodukten, lite generellt hur den fungerar, men också hur våran setup ser ut som vi erbjuder till importerande och exporterande kunder i Sverige. Och så tänkte jag att om ni har några frågor så får ni gärna ställa dem i slutet. Scandinavian Shipping and Logistics, vi är 36 anställda idag. Bara för ett par månader sedan så gjorde vi ett litet uppköp av en speditionsfirma som heter Unitrans. De är framförallt fokuserade på Asienimport och biltransport från Italien, Spanien och Portugal till Sverige. Så vi har vuxit lite grann den senaste månaden, vilket gör att vi idag har en projektgrupp som letar efter nya lokaler i Göteborg. Så vi hoppas att vi ska kunna byta i slutet på året. Så det är en liten rolig händelse. Vi är inte jättestora. Vi har 3 kontor, 2 stycken i Sverige och 1 i Finland. Men vi har en relativt hög omsättning för att vara så få anställda. Vi kommer upp till 277 miljoner svenska kronor fjolåret och vi räknar med ungefär en liknande siffra i år. Vi har 2 long-term owners, står det här. Det är en kille som heter Björn Eklund som är majoritetsägare av SSL. Och har varit verksam inom logistikbranschen och shippingbranschen sedan 80-talet. Sedan har vi en minoritetsägare i form av Peter Dölegruppen som också har en väldigt lång historik inom shippingbranschen. Dessa 2 ägare har en väldigt hög ambition för det här lilla företaget att vi ska växa. Inom 5 år så vill de mer än fördubbla omsättningen. Och det är ingenting man gör bara genom organisk tillväxt utan det kommer även ske likt Unitrans uppköpet förhoppningsvis flera sådana i framtiden. Så ambitionen är stor för det här lilla företaget och väldigt spännande att jobba där. Björn då, han säger att företaget är tillräckligt lite för att vara flexibelt men tillräckligt stort för att anta större utmaningar. Jag har jobbat på SSL i snart ett halvår och jag är benägen att hålla med honom. Vi består av ett liten grupp människor med en väldigt hög kompetens inom sitt specifika område. Vi är inte företag som hanterar flera tusentals containers från Shanghai till Göteborg utan vi är företag som hjälper kunder som har lite mer komplicerade transporter. Även om vi givetvis kan hantera A till B-transporter också. En sista slide om SSL. Vi är indelade i 4 olika affärsområden kan man säga. Den ena är linjeagentur. Där representerar vi 14 olika linjerederier. Allt ifrån containerrederier till rullande godsrederier, så kallade RORO-rederier. Och även breakbulk-rederier. Sen har vi någonting som heter Freight Services som är ren spedition, vilket jag kommer komma in på lite mer senare. Sen har vi en projektavdelning som hanterar väldigt otympligt gods. Till exempel det krävs att man chartrar en hel båt för att få transporten från A till B. Det är någonting som de killarna kan hjälpa till med. Sen har vi en liten avdelning som heter Port Services. Det är egentligen Norrköpingskontoret som hjälper till att klarera båten när de ankommer till Norrköpings hamn. Så där har ni lite bakgrund om Scandinavian Shipping och vad vi gör för någonting. Idag representerar jag egentligen affärsområdet Freight Services som är ren spedition. Och där jobbar vi med alla transportslag egentligen. Både sjö, flyg, bil och då givetvis rail.
Jag tänkte här visa en film, men jag tror att ni har fått en väldigt bra bild av vad Belt and Road Initiative egentligen är. Så att jag skippar att visa den för er, för jag tror att ni har bra kunskap om den då. Belt and Road Initiative initierades 2013 av president Xi Jinping, som ni vet. Och det är en multi-trillion dollar investment. Det är en enorm investering här som pumpas ut ifrån Kina i olika infrastrukturprojekt. Och en liten sidoeffekt av det här då, det är att vi faktiskt idag fysiskt kan transportera containers till och från Kina på järnväg. Jag tycker att den här bilden är väldigt bra att börja med. Den visar väldigt överskådligt de två olika rutterna som går mellan Europa och Kina. Den ena är den södra och den andra är den norra. Vad som händer här, det är att tåg avgår ifrån en rad olika tågstationer i Kina som jag kommer visa er lite senare. Och så går tågen upp till de här tre röda punkterna i Korgos eller Alashenko, Erenhot och Manjoli. Där så behöver man flytta containern från ett tåg till ett annat tåg. Därför att spårbredden i Kina är skillnad på vad den är i Ryssland och Kazakstan. Sedan tuffar tågen vidare. Vissa stannar i Moskva. De har direkt service dit. Andra går vidare till Chop eller Malasovice som är gränsövergången mellan Vitryssland och Polen. Det är den absolut vanligaste gränsingången till Europa. Där behöver man göra en omlastning igen. Man behöver lyfta containern från ett tåg till ett annat för att spårbredden skiljer sig även mellan Europa och för detta Sovjetunionen då. Det är lite svårt att hitta statistik exakt hur många containers, hur många tåg som går varje år. Men det jag kan säga om min erfarenhet är att under slutet 2016 och framförallt under 2017 så boomade den här produkten något enormt. Så det var otroligt mycket fler tåg som avgick från Kina och även från Europa till Kina 2017 kontra 2016. En siffra jag fått tag i är att ungefär 300 000 TEUs fraktades denna vägen åt båda håll. Motsvarar ungefär 3 000 tåg då. Och man förväntar sig att kapaciteten ska uppgå till 4 000 tåg under 2018. Jag har med Kouvola här också. Vi ska se om jag lyckas. Ja, det är här uppe. Det är en service som jag trodde väldigt mycket mer på än vad de tyvärr har lyckats leverera. De har stött på ganska stora problem när det framförallt kommer till västgående last. Jag tror att vi kommer få höra lite mer om det senare. Men jag hoppas att de ska komma tillbaka på benen, för jag är mer än villig att supporta den servicen. För det är en väldigt bra lösning för även den svenska marknaden och kanske framförallt den här regionen. Man har däremot en östgående pendel som går ifrån Kouvola till Kina, och den, vad jag förstår idag, går på varannan vecka basis. Men som sagt, vi kommer säkert få höra lite mer om det senare. Innan jag går in i detaljer kring den kinesiska sidan så tänkte jag bara kort förklara två begrepp. Det ena är FCL. FCL innebär att till exempel en importör i Sverige bokar en hel container. Den kan alltså med sitt gods fylla en hel container. Medan LCL, less container load, innebär att man har till exempel bara 3, 4, 5 pallar som ska fraktas hem. Och då vill man ju inte betala för en hel container, utan då bokar man bara plats i containern för dessa pallar. Om vi börjar med att titta på FCL så är det så att alla de här gula punkterna ni kan se på kartan, och det finns ytterligare ett par stycken, är då tågstationer där tågen avgår ifrån. 2014 då fanns egentligen Chongqing, Zhengzhou och Suzhou. Suzhou har vi här, Zhengzhou har vi här och Chongqing har vi här. Så det har skett en enorm utveckling borta i Kina och även här i Europa. Om man läser logistiktidningar eller branschtidningar så kan man läsa ganska ofta att nu finns det en service mellan den staden i Kina och den staden i Europa. Så det har skett en enorm utveckling och produktutbudet har blivit väldigt, väldigt mycket större. Vad som faktiskt händer här nu, om vi har en kund som bokar en 40-fots container med last, låt säga att deras
leverantör sitter någonstans i Shanghai-området här, är att vi skickar ut containern till leverantören. Leverantören lastar den med allt gods, säkerställer att godset är säkrat. Sedan tar vi containern till en tågterminal. Och det är inte hugget i sten att det är just Suzhou för att den ligger närmast. Det kan finnas en billigare frakt från andra hubbar. Men låt säga att vi använder oss av Suzhou, då tar vi containern till Suzhou. Vi gör exportklarering och vi lastar containern på tåget som sedan går vidare upp till någon av dessa tre exit points som jag nämnde tidigare. Om man istället skulle, jag ska bara avsluta den där också, förlåt. Vi jobbar framförallt med Zhengzhou och Suzhou som två huvudhubbar på Scandinavian Shipping and Logistics ska nämnas. Däremot så har vi möjlighet att erbjuda alla dessa gula hubbar på kartan. Men det är givetvis lite beroende på vad kunden har för krav och vad kostnaden är och vart den är lokaliserad. Men dessa två är våra huvudhubbar som vi jobbar med. Om man då pratar om en kund som bokar 3-4 pall istället, det man gör då det är att man skickar en vanlig lastbil till leverantören i Kina. Så plockar man upp dessa pallar och tar in det på en terminal. Och så gör man likadant för ett antal andra kunder. Och så gör man en lastplanering hur man mest kan optimera en 40-fots container. Och så lastar man olika kunders gods in i containern. Kör det då till en terminal, någon av dessa gula punkter. Och sen så kör man iväg det på tåget. Och vi på SSL då, vi jobbar i dagsläget med hubben i Chengdu, så all våran LC-last går ut via den hubben. Pratar man då om lite ledtid och sådär, väldigt nyfiket såklart, så pratar man någonstans mellan 4-8 dagar. Men det här är väldigt beroende på när godset är klart, hur väl kan vi tajma tågavgången och closing i terminalen. Och så vidare. Så det skiljer sig lite grann beroende på dessa faktorer. Som jag nämnde så kan man boka en hel container. Man kan boka några pallar om så önskas. Och pratar man om ledtid mellan dessa gula punkter till ankomsttågterminal i Europa så pratar man mellan 14-19 dagar. Och det här är också väldigt beroende på vilken hubb man använder och vart i Europa man ska någonstans. De olika fraktbärarna som finns tillgängliga är 20 fötter och vanliga standard 40 fötter. Men vad som kan vara intressant är också att 20 fots open top och 40 fots open top är tillgängligt. Men då kan man inte ha överhöjd i container. Kan man inte acceptera. Om vi då går vidare till den europeiska sidan. Så kan vi börja och prata kring en kund som har bokat en 40-fots container. Vad som händer då det är att tåget ankommer antingen till Warszawa och Hamburg för den svenska marknaden. Och det vi gör då det är att vi tar containern till ett lager i Warszawa eller Hamburg. Och så tömmer vi allt gods på terminalen. Och så skickar vi dit en trailerlastbil som vi lastar godset i för att sedan leverera det upp till slutdestination i Sverige. En del kunder har krav och säger att nej, men vi vill inte ha en extra hantering i Hamburg eller Warszawa utan vi vill att ni levererar containern hela vägen upp till oss i Göteborg som ett exempel. Och det är klart att det kan man göra, det är bara det att kostnadsmässigt så är det väldigt mycket dyrare än att bryta containern och lämna den i Warszawa eller Hamburg. Om man då pratar LCL så jobbar vi framförallt med Warszawa som hubb. Så alla våra konsolideringscontainer som man kallar det för tar vi in på ett lager i Warszawa där vi tömmer det. För i den här konsolideringscontainern så kan det vara en kund här uppe i Umeå, det kan vara en i Stockholm, en i Båstad, en i Göteborg till exempel. Så då behöver man dela upp, man kan inte skicka containern till alla dessa städer utan då bryter man containern i Warszawa så använder man sig av olika lastbilar för att göra slutleverans. Det nämndes tidigare, Lovisa var lite inne på det, en lösning mellan Hamburg och Hallsberg. Det är någonting som jag tillsammans med Mikael Sköld som är här idag, som kommer prata lite senare, som representerar Logent, som opererar terminalen i Hallsberg. Vi har testat det här i mitt tidigare yrkesliv och jag har som intention att kicka igång det här igen. Principen där är att man tar containern till en terminal i Hamburg.
Så tömmer man allt gods, men istället för att lasta det på en trailerlastbil så lastar man det på en konventionell tågvagn. Och så lastsäkrar man godset och så går tåget hela vägen upp till Hallsberg. Det är bättre, det är en mycket kostnadseffektiv lösning och dessutom är det mycket bättre för miljön istället för att köra en trailerlastbil. Men jag får återkomma lite med information om det längre fram i höst. Om man då är ett exporterande bolag från Sverige, funkar den här servicen då? Ja, givetvis gör den det. Tågen ska ju tillbaka med både container och vagnar, så att den servicen finns absolut tillgänglig. Här använder man återigen Warszawa och Hamburg just för att de är strategiskt närmast Sverige. Däremot, som jag nämnde, jag hoppas vi får höra lite mer om den servicen, så ska Kovula ha en varannan vecka service till Kina för östgående gods. Det man gör här är samma princip egentligen. Man hämtar upp godset i Sverige med en trailerlastbil och sedan så kör man ner till Warszawa eller Hamburg och där stuffar man container och lastsäkrar lasten. Sedan går tåget iväg mot Kina. Och även här finns det möjlighet att boka ett par pallar eller 5-6 pallar om man så önskar. Så både FCL och LCL-service är tillgängligt. Och ledtiden från Hamburg-Warszawa till ankomst i Kina är mellan 18 och 21 dagar. Så man vinner då lite på Kina. Här har jag valt att bryta ut Zhengzhou och Suzhou därför att det är de två vanligaste hubbarna för östgående gods. Men det finns en rad andra lösningar. Skulle ni ha en kund nere i södra Kina så kan vi hitta en hubb som är närmare lokaliserad södra Kina. Men när godset ankommer här, om man börjar med en FCL. I Kina funkar det så att där kör man ut hela containern till Konsani eller eran kund i Kina och så får de lossa containern. Och det beror på att tågoperatörerna har en rad olika containerdepåer runt om i Kina som man lätt kan återleverera containern när man har lossat godset. När det gäller LCL så är det samma princip där, att man måste lossa containern först, alltså ta ut allt gods. Därför att det kan vara en kund i Shanghai, det kan vara en i Qingdao, det kan vara en i Dalian. Då kan man inte skicka runt containern, det är inte varken kostnads- eller tidseffektivt. Jag återgår lite till den här bilden bara för att summera lite grann. Om man tar en västgående transport så skickar vi ut en container till leverantören i Kina. Sen kör vi det till en tågterminal som sedan tuffar i någon av dessa tre exit points. Där man också får göra omlastningen till det andra tåget. Sen går det hela vägen hit där man gör ytterligare en omlastning. Sen hämtar vi upp containern, kör det till en terminal där vi lossar allt gods. Och sedan hämtar vi det med en vanlig trailer truck och levererar det till slutkund. Jag nämnde tidigare att jag hade ju förmånen att faktiskt bo ute i Kina. Och Shanghai ligger precis här, det är ungefär 1,5-2 timmar nordväst om Shanghai, eller förlåt, om Suzhou. Och så här ser det ut, alltså det är riktiga sjökontainers. En del tågoperatörer har inte bara egna containers utan de har samarbete med olika rederier där de leasar containers till och från Kina. Och så här ser det ut i verkligheten då. Och som ni kan se på den här bilden så är en tågvagn kan hantera 2 20-fots-container eller en 40-fots-container då. Så ser det ut. Och varför ska man då använda sig av tågtransporter mellan Europa och Kina? Jag kan ta ett exempel. Låt oss säga att jag är en svensk tillverkningsbolag av något slag. Jag köper in material från Kina som måste komma på regelbunden basis in i min fabrik för att fabriken ska fortsätta rulla enligt tidtabell. Låt säga då att min leverantör stöter på problem. De kan inte få klart godset i Kina efter utsatt datum som vi har kommit överens om. Och normalt sett så skeppar jag allt mitt på sjövägen hem till Sverige. Vad som sker då, vad som har skett rent traditionellt sett kanske för en svensk importör är att man tänker okej, nu missar vi avgången för sjö. Hur ska vi lyckas få hem godset i tid till Sverige så att inte fabriken stannar? Och då har det varit väldigt vanligt att många kunder tänker att då får vi flyga hem godset. Det är klart, det är en vecka försenat, men ja, vi får flyga hem godset.
Så är inte riktigt faktum idag, utan är det en försening ute i Kina på en, två, kanske till och med tre veckor beroende på vilken ledtid man har köpt på sjön, så kan man använda sig av tågtransport. Och det är nummer ett, det är väldigt mycket bättre för miljön kontra att flyga hem gods från Kina. Det är snabbare ledtid än sjö och det är dessutom mycket billigare än att flyga. Så det är ganska tacksamt att sitta och diskutera med importörer i Sverige som flyger mycket gods. Det är ingenting de vill göra, men de tvingas göra det, tycker de. Att kunna erbjuda den här produkten istället. Som jag sa, produkten har funnits i flera år och självklart har det varit vissa hiccups och problem på resans gång. Men faktum är att den funkar väldigt, väldigt bra, den här produkten. Så man kan lita på att godset faktiskt kommer fram i tid. Något som ofta uppskattas av någon som importerar från Kina, det är att ha stabila fraktrater så man kan budgetera vilken kostnad transporter kommer att ha under året. Och här kan man få kvartalsvis eller till och med halvårsvis kan man få priser. Man är inte lika väderberoende. En sjötransport från Shanghai till Göteborg tar ungefär 33-35 dagar. Det hinner hända en hel del väderomslag på resans gång. Medan på tåget så är man inte lika påverkad. Däremot kan jag berätta att det var en storm som kom in över Tyskland för ett halvår sedan eller ett år sedan som heter Xavier, tror jag. Och då ramlade det ner en massa träd på spåren. Det är klart att då är det svårt att passera. Då får man helt enkelt acceptera moder natur. Ja, jag avslutar med denna bild. Och har ni några frågor så tar jag tacksamt emot dem. Tack för visat intresse.